Ja, ja. Det var den i sikte alltså. Tänk att komma Enderman nu. Woo! Så ser vi. Nej! Nej, jag kommer att... Nej, men what the fuck? Kolla, döda koffer mig. Nej! Och Alfa. Och Albert, jag skulle ha om oss. Jag har precis in till alltså, mig. Alltså, vad fan, koffe? Ja. Danny, vill du ha skjuts? Oh! Ja. Kör vi. Snälla, snälla Kristoffer, kan du stå upp? Nej, nej! Ligg stilla. Kan ni ligga och sluta sprattla när ni åker här bak? Sluta öppna sig själv. Ni har bucklat hela jävla... Ja, ni är så jävla hårda i kroppen. Kolla! Båda två har synkroniserat fall. Nu lyckas vi trilla. Kolla, Koffe, han faller av hela tiden. Bara flyg. Dör du. Han bara flyger av den. Kolla! Det är som att Albert bröt ryggen. Hoppa upp, Koffe, vad gör du? Hallå, vad gör du med bilen? Hopp in, Koffe. Kör du vacken. Vad fan gör Albert, han vill in där inne? Detta är en jävla... Wow, vad är det för något? Det är en jävla Mad Max. Kolla som Albert sitter. Nej. Hallå. Vi tar den här stället därför. Ah! Vad tror ni? Han dog. Ja, fysiken. Wow! Det måste man ju få liksom trickpoäng för. Här kommer tåget. Vi måste upp på det. Stanna här. Jag stoppar det. Jorden. Är det någon vagn? Vad gör han? Jadå! Hej då, Albert. Boom. Va? Jag har tagit lite fart här. Men... Nej, det var klint. Det var ett klint skott, alltså. Shit. Vänta på mig, vänta på mig! Vänta! Coolt. Är ni uppe på tåget nu fortfarande? Nej, inte fullt längre nu. Stanna! Albert! Jag kan hoppa in nu, sluta! Jag gjorde plats. Men, alltså ditt jävla fitthål. Gassa rätt ut. Varför det? Jag ska hoppa av i farten. Och där är de. Danny, du kan vara en... Du är filmteamet. Ja. Du filmar när vi hoppar ut. Så himla... Antiklimax, alltså. Man blir lite våt i trosan, men sen bara helt snusdor. Wow! Woo! Jävla tur man lämnar den bilen, alltså. Man har inte klart sig, mannen. Skäfter den. Woo! Mellan the canyon här. Melanie! Melanie, kom nu till mamma. Vi har gjort tacos. Wow, du. Jag vet vad du gör. Du måste fly! Han är galen. Galen helikopterfärden. Vad gör han? Don Bargan. Han försöker klippa mina band som jag har i min fallskärm. Hej, Danny! Vad gör du? Jag kommer dö. Ah! Den ondskefulla mördaren Don Bargan. Hejdå! Don Bargan. Vad gör du, Don Bargan? Tim, hoppa in i helikoptern så släpper jag av dig på tåget. Hoppa in! In! Men vad fan händer? Men hoppa in i farten där. Hade upp! Det är perfekt! Jag klarar. Nej! Han failade. Albert, var sitter du? Ja, men jag sitter på vänstersidan, men jag är lite långt bak nu, tycker jag. Nej, hoppa på nu. Jag kan inte springa, jag kan inte tåghjälpa. Det kommer bli jättebra. Hoppa. Det kommer inte bli bra, jag kommer landa utanför ju. Hoppa!
Sämsta jag sett. Landa igen, Andy. Hello, my name is Johnny Knoxville. Welcome to Jackass. Vilken sida, Albert? Vänster. Oh! Fan, det är episkt. Kom för vänta på mig. Oh! Ah! Då drar vi hem. Ah! Hello, jag heter Johnny Knoxville. Välkommen till Jackass. Ah, rulla outro, det här går åt helvete.